Men det stora problemet som jag har märkt med många unga också, det är att det finns väldigt stor risk att de är barnsliga också. Och alltså med barnsliga menar jag typ börja prata som femåringar eller börja dra skämt som typ bara dagisbarn skulle liksom dra. Och jag tror att om man ska kunna ha någon chans till att bli tagen på, alltså bli tagen, vad heter det? Att kunna få respekt menar jag, av även äldre, så tror jag att man ska ändå liksom kunna mogna till sig lite. Jag menar inte riktigt självklart att man ska liksom växa upp liksom bara sådär, men att man håller på att börja prata gaga gogo-språk, om man säger så. Så blir det lite, det blir lite så här att jag kan ge min kusin som är 2 år gammal en kontroll och få exakt samma grejer liksom. Förstår du vad jag menar? Alltså, eller förstår ni vad jag menar? Ni är fler förhoppningsvis som kollar på detta än bara en. Men liksom, ja, jag vill ju höra riktiga ord och jag vill höra liksom, ja, ni förstår nog hur jag tänker i alla fall. Att vill man få respekt av folk så kanske man får lägga undan lite där med att börja prata barnsligt och liksom kanske liksom ta det på seriöst allvar och liksom prata riktigt. Ni förstår nog hur jag tänker, men det kanske blir fel när jag säger så. Det här är någonting som jag börjat med på hyfsat senare tid. Att spela in flera avsnitt eller spela in en hel Let's Play innan jag laddar upp. Och det här är ju någonting som jag har gjort i Super Mario Bros 2, Donkey Kong Country. Jag kommer göra en nästa Let's Play också så. Mycket har jag gjort det så för att de här spelen är svåra och ni vet hur många Let's Plays jag har lagt ner egentligen. På grund av att de har varit för svåra och jag har gett upp och sådana saker. Jag gillar inte att ge upp på Let's Plays. Så jag tänker att då är det bättre att jag spelar in så att jag vet att det blir en hel Let's Play och sen laddar upp dem. Och det här är också någonting som jag gör väldigt mycket fel och det är att prata om saker som händer. Jag tror det var i typ Donkey Kong Country där jag pratade om julen och finalavsnittet kom ju i vår onsdags eller torsdags eller vad det blir. Ja, precis. Onsdags eller torsdags. Då blir det ju lite det här med att va? Är detta jul liksom nu? Man ska liksom prata på ett sätt så att du skulle liksom kunna spela in någonting för 5 år sedan och ladda upp och folk skulle inte kunna märka någon större skillnad egentligen på när detta spelades in. Ja, det är lite så. Jag började fundera lite på Bakareka. Han kom ju tillbaka en liten stund då när han laddade upp Slender och sin live action Slender-video. Och de är ju, jag hade, vet du, jag pratade med honom där, då när han hade väl spelat in dem, vilket var 2012 eller någonting. Så att de videorna är egentligen typ 2 år gamla någonting. Nu typ spottade jag, men men de är typ 2 år gamla. Men jag vet inte om folk märker det egentligen eller inte, men ja, så är det i alla fall. Så tänk på det också, att inte prata om allt för mycket aktuella saker om det liksom blir jättegamla videos. Härma ingen. Det här är någonting som jag tycker att inte gör i alla fall, för att jag gillar inte just det här med att härma folk. Och vad jag menar med härma är typ, hur ska jag säga, alltså om jag skulle börja säga in the bathroom i mina videos, eller om jag skulle säga i dungen i mina videos, eller om jag skulle, ja, liksom säga catchphrases som andra har egentligen. Då blir det lite det här med att, vad är det för mening egentligen att folk kollar på mig då om
de får höra liksom samma grejer som en annan. Tänk om jag skulle härma Nintendo Caprice då, säger vi, som det var in the bathroom då. Och vad är det då för mening att folk kollar mig om jag säger exakt samma sak som Nintendo Caprice? För då kan ju folk lika gärna kolla på Nintendo Caprice. Så att det är bättre att vara sig själv och dra det som man, alltså var dig själv, liksom säg det som du brukar säga när du pratar med folk eller när du spelar spel liksom. Man, det finns ingen anledning till att härma någon, tycker inte jag. Så ja. Sen några små saker. Vi börjar komma in på de sista. Så att, ge inte upp. Det här är också någonting som jag har märkt av jättemånga gånger på folk. Liksom folk typ säger att, nej men alltså de ger upp av vissa olika anledningar och sånt där, och då om jag säger backräcka till exempel, backräcka gav upp bara helt random så här. Och om man ska dra en liksom liten sån grej, så det har väl egentligen alltid varit så med bröderna Norberg, alltså Kevin och backräcka, Penguin Ken och backräcka, att de har väl varit lite så här. Ja, men först har de blivit sugna på någonting, att börja streama eller någonting, och då så kör de det till liksom max och nästan bränner ut sig. Och sen så, alltså de kanske streamar en vecka eller två varenda dag, och sen så helt plötsligt så är de liksom tysta i typ flera veckor eller kanske till och med månader, och sen så kommer de tillbaka. Samma sak med Räcka nu här till YouTube, det. Han la upp liksom 3 videos per dag och sen så, och höll det på i 1 eller 2 månader, och sen var det nu paus igen liksom. Så att bränn inte ut det. Gör detta liksom, ni ska göra det för att ni själva vill också. Jag menar, det ska inte vara ju på grund av, som jag sa innan, att bli populär eller få pengar eller bli upptäckt genom internet. Tro att ni ska kunna bli liksom Stamsite 2.0 eller PewDiePie 2.0 liksom. Utan gör detta för att ni själva har ett intresse av att vilja få ut Let's Plays och liksom, ja, liksom få det som en hobby liksom. Svara på kommentarer. Det här kommer jag ihåg när jag klagade på första gången, och typ jag började klaga på Stamsite, och sen så kom Stamsite in i min video, eller inte in i min video men in på min video och kommenterade att han liksom, ja, att det inte var rättvist att jag sa så. Och det kan jag väl på ett sätt hålla med om. Jag försöker svara som sagt på alla kommentarer, förutom när det kanske liksom kommentarer jag inte kan svara på, eller liksom ja, kan eller får, om man säger så. För jag fick en fråga för några veckor sedan på min Jönssonligan-video. Jag får ganska ofta kommentarer därifrån, men typ, ja, men kan du lägga upp det här spelet på Pirate Bay liksom? Det kan inte jag sitta och säga på YouTube, att liksom, ja men jag kan lägga upp detta på YouTube liksom, jag promotar Pirate Bay liksom. Det kan inte jag sitta och liksom säga på YouTube eller svara på YouTube eller på YouTube. Så men annars försöker jag svara på kommentarer, därför att det är någonting som jag själv tycker att det är roligare när folk svarar på ens kommentarer och frågor och sånt där. Inga långa videos. Det här är ett problem som jag tyvärr tycker att många YouTubers, inte bara små YouTubers, även stora också, gör. Även hur intressanta de än är, så kan det tyvärr bli lite för långa videos. Kolla på till exempel Sugar Conroy, Josh Jepson, Nintendo Caprisan. Hur intressanta de än är, så tycker inte jag det är riktigt okej okay att kolla på 30 minuters videos när de kommer upp varenda dag liksom. För tyvärr, alla har inte tid att lägga, jag vet ni kollar på mig liksom, arbetslös och har all tid i världen känns som, men det är ändå liksom att folk tröttnar och sen så helt plötsligt ligger de på marken av att liksom uttråkade liksom. Det blir liksom att när jag kollar på kanske jag släpps någonting, får jag ta paus liksom. Jag
Det är inte ofta som jag orkar kolla igenom en hel video som är så lång. Det är därför jag själv har försökt hålla liksom retrospel mellan typ 10, 11, 12 minuter. Och ja, jag vet om Kong finalavsnittet blev väldigt kort, men det blev så efter jag hade klippt färdigt det. Nej, vänta, vad ska jag säga? Finalavsnittet, jag menar del 11 menar jag, av Donkey Kong Country. Och allt annat försöker jag hålla mig liksom 15 minuters liksom, max 20 liksom, det är knappt så jag vill gå ens där. Därför att jag tycker att när Kalabari höll på, jag vet den här videon blir lång. Den här videon blir lång, men det är bara den här gången som det blir så. Så när Kalabari höll på så körde han 11 minuters videos och jag tyckte det var en perfekt längd, för att det liksom, man var lika fokuserad tycker jag hela tiden. Och samma grej är med Game Grumps, de kör också 11 minuter, ja, runt 11 för ett spel. Mellan 10 och 15 minuter brukar de köra. Men det är ändå okej tycker jag. Liksom, det är perfekt längd enligt mig. Undvik stream let's plays. Det här är någonting som Backa, ser du detta? Alltså, nej, men alltså att göra stream let's plays, vad jag menar med att göra stream let's plays, det är att du streamar men du ändå gör liksom intron och sådär. Hallå allihopa och välkommen till liksom så här, i liksom, för att du liksom spelar in samtidigt som du streamar. Felet med detta stream let's plays är, det har inte bara med kvaliteten och sådana saker, men det har också med att de som har kollat på streamen, till exempel då när han streamade Heavy Rain med en gäst var det, och gjorde liksom inspelningen, och nu har inte han lagt upp det än, men jag tror han ska göra det någon gång när han väl kommer tillbaka för typ 50 gången. Alltså har man sett streamen så finns det egentligen ingen mening att kolla på Let's Playen när den väl kommer upp på YouTube sen, därför att man har redan sett den. Och visst, okej, okay, han kanske inte tänker så jättemycket på tittarna och liksom sådana saker, men liksom vill han ha mer tittare så kanske inte det är så jättesmart liksom att göra stream let's plays. Ja, precis. Då, i så fall om man vill göra så hade jag nästan föredragit att han kan ju ha stream let's plays men ändå ha vissa let's plays som man spelar in själv också, så att det blir lite exklusivt för YouTube-kanalen. Men jag vet inte. Och sista, stirrar inte blint på tittar- och prenumerantsiffrorna. Det här var någonting som jag har gjort fel några, eller jag har gjort det problemet några gånger, just på grund av att man tänker liksom, jag har hållit på sedan oktober 2011 och jag sitter fast på 480 prenumerant eller någonting sånt, och jag kom ingen vart. Och grejen är ju varför som jag sitter fast är ju lite att retrospels let's plays är inte populärt längre som det var kanske på Kalabahue och Barkarikas tid. Men liksom hade jag liksom gått 100%, blivit 100% YouTuber eller Minecraft YouTuber, så hade jag kanske haft en större chans. Men om det är liksom just retrospel som du vill hålla på med eller något annat spel, så ska du göra det trots att du liksom får, jag vet inte riktigt, jättelite tittare. Och att inte du får så många prenumeranter. Liksom du fortsätter ända tills du inte orkar, inte kan, inte vill längre. Du, liksom tills du liksom vaknar upp en dag och liksom, nu låter jag jättedjup, men alltså tills du vaknar upp en dag och säger typ att nej, men jag orkar inte med mer. Det är för mycket press, det är för mycket kritik, det är för mycket jobb med det hela. Jag har skola, jag har jobb, jag har liksom familj, jag har idrott och tränar liksom. Då är det liksom bättre att ja, men sluta på grund av det. Men du ska inte sluta på grund av att nej, men jag slutar nu på grund av att jag fick inte partnerskap eller för att jag inte tjänat typ 200-300 kronor i månaden. Liksom, man måste jobba sig upp liksom i så fall.
Och det kan man inte göra på bara en vecka. Utan det kanske tar några år, som sagt. Och det här med retrospels och Let's Plays och det som jag håller på med, det är ingenting som jag kommer att kunna leva med på. Alltså jag kommer inte kunna leva på att få pengar genom det. Hade jag som sagt blivit 100% YouTuber, kanske hade haft en större chans. Men det är inte helt 100% säkert heller. Och jag hade ändå gjort det bara för att jag tycker att det själv skulle vara roligt. Men nu är det så att jag föredrar att göra retrospels Let's Plays före Minecraft-videos. Även om jag självklart tycker att Minecraft är roligt också att spela. Men jag föredrar ändå att göra retrospels Let's Plays för att det är det som gör mig liksom mer motiverad till att fortsätta med YouTube och hålla på med det jag gör. Så att, ja, jag var faktiskt färdig med detta nu, 35 minuter. Jag sa att inga långa videos, men det här blir den längsta videon som jag har gjort på YouTube, tror jag. Och jag ber så hemskt mycket om ursäkt för detta. Och ja, vi syns i alla fall i nästa video. Ni får ha det jättebra. Hej då!